Jag ska bestämma talet A. Och det jag gör då, det är att jag ersätter x-et med ln4. Då får jag A multiplicerat med e upphöjt till ln4 minus 1 är lika med en fjärdedel. E upphöjt till ln4, det är detsamma som 4. Så här får jag då A multiplicerat med 4 minus 1 är lika med en fjärdedel. Sedan så tar jag och adderar 1 på båda sidor så får jag att 4 stycken A är detsamma som 5 fjärdedelar. Sedan så dividerar jag med 4 på båda sidor så får jag att A är detsamma som 5 sextondelar. Så svar A är lika med 5 sextondelar.